För 2 dagar sedan sprang jag och min flickvän Stockholms halvmaraton. Och vi anmälde oss till det här racet för att vi båda fick corona i början på året. Och personligen kändes det för mig som att det var väldigt svårt att komma tillbaks i form, men även hitta träningsmotivationen. Så vi anmälde oss till Stockholms halvmaraton för att egentligen inte ha några undanflykter till träningen. Men när jag väl kom i mål efter de här 21 kilometerna så kände jag att jag verkligen har saknat att ha någonting att träna för. Så jag bestämde mig för att även anmäla mig till Stockholms maraton, som är den 4 juni, vilket är om exakt 40 dagar. Och för första gången någonsin kommer ni få följa med på den här resan. Vi kommer gå igenom hur mycket jag tränar, vad jag tränar på, hur lägger jag upp min kost, hur tränar jag mentalt för att nå mitt mål att springa Stockholms maraton på 40 dagar. Jag hoppas ni är redo. Let's go! Under mitt löpschema så har jag 3 olika kategorier på träning. Jag kommer ha gröna träningar, gula träningar och röda träningar. Vilket betyder att de gröna träningarna, de är relativt lätta. Så jag kommer ha egentligen ett prattempo genom hela löpträningen. Sen kommer jag även ha gula pass, vilket är något snabbare än det. Och sen röda pass där jag maxar, vilket är typ intervaller på löpbana. Så jag kommer lägga upp det tidigare. Då har jag alltid sprungit på ett relativt jämnt tempo. Att jag försöker maxa så snabbt jag kan oavsett distans. Vilket säkert ligger bakom en del av mina skador som jag har haft. Så vi ska testa ett nytt upplägg. Första veckan gick inte alls som planerat. Jag sprang första dagen 1 mil. Och sen så hade jag på scheman att jag skulle springa 12 kilometer efter. Och jag började redan känna av min hälsena. Så jag vilade ett par dagar. Sen så på fredagen så hade jag 16 kilometers löptur. Och då började jag känna av ännu mer. Och vilket gjorde att jag vilade hela helgen. Och sen så idag så vaknade jag upp med halsont. Så det är inte alls börjat på det sättet som jag hade velat. Men jag tror också att på ett sätt att kroppen säger ifrån. För att jag sprang halvmaran då för inte den här helgen men helgen innan. Sen vilade jag bara en dag, eller jag vilade inte ens. Jag körde mountainbike dagen efter. Och sen så körde jag på med det nya löpschemat. Och jag tror att det var det som gjorde att jag började lite för hårt och tog ingen riktig vila efter halvmaran. Så jag tror jag får lite skylla mig själv och ta nu ett par dagar och återhämta mig helt så att jag känner mig stark, för att jag har galet mycket träning som jag måste få in nu innan halvmaran. Så om jag börjar för tidigt så kanske jag bara drar på mig skadan igen. Så jag tänker att jag ska gärna ta ett par dagar extra nu vila och 100% komma igång med träningen i slutet den här veckan. Så jag verkligen kan träna fullt ut hela den här perioden skadefri. Yes. Nya tag snart. Här har mina nya löpdojor. Det är Hoka Mach 4. De här kommer jag använda mer till långa distanser. Vänta, jag ska hämta mina andra skor också så kan jag visa dem. Så. Jag kommer ha 3 löpdojor som jag kommer träna i beroende på vilken distans som jag tränar i och även syftet i löpningen. Så jag första här, det är de nya skorna som jag precis hämtat. Det är Hoka Mach 4.
De är ganska lika Hoka Clifton, vilket egentligen är de Hoka-skorna som de slog igenom med. Så de är väldigt mjuka, har jag hört. Men samtidigt väldigt lätta och funkar väldigt bra till längre distanser. Sen har jag Hoka Rycon 3 som är något lättare än de här, men också funkar bra till kortare distanser. Så de här kommer det vara lite mer speedträning i, fast fortfarande liksom, kanske upp mot 1 mil. Så ändå lite längre distanser, men ändå få upp speeden mer. Sen har jag de snabbaste skorna som jag har, som är Nike Vaporfly 2 tror jag att det är. Och de är galet lätta, de är sjukt snabba. Jag sprang halvmaran i de här. Och jag kommer även springa maraton i de här skorna, tänker jag. Och även intervallträningar när jag kör på trackfield. Så det är det som är planen. Jag vill testa de här. Så nu springer jag 12 kilometer på ett väldigt lugnt tempo. Som sagt, sista sprang för att jag känt av hälsenan och även varit dålig. Så det känns ganska lätt. Så den här veckan jag får planera om hela mitt träningsschema. Så den här veckan blir egentligen bara stärka upp, köra ganska lätt, trappa upp sen så jag kan börja hårt nästa vecka igen. Så summeringen av den här första träningsperioden är att det känns väldigt tufft. Det kändes den här veckan som att min hälsena ändå var på väg åt rätt håll. Vilket kändes galet bra. Jag tror att det var i fredags när jag sprang mitt första träningspass där jag knappt kände av någonting med hälsenan. Så det kändes som att det verkligen var på väg åt rätt håll. Sen idag när jag sprang intervaller så började jag känna av hälsenan igen. Vilket känns sjukt frustrerande på många sätt. Jag var så galet motiverad direkt efter halvmaran och ville sätta igång med det här träningsschemat och börja träna hårt med en gång. Och nu har jag inte kunnat göra det riktigt som jag velat. Och det är så kort tid tills maran. Nu är det 27 dagar kvar. Jag tänker väl lite att jag måste ge en ärlig chans nu. Så att nästa vecka så får jag dra igång full fart i det schema som jag hade trott, eller som jag hade tänkt från början. För så att annars så finns det inte ens chans att jag kommer klara morgon. Så det får på något sätt bära eller brista. Så jag får ge en ärlig chans i alla fall. Och så får vi se hur det går. Men det känns ganska långt bort nu. På grund av hur hälsenan känns. Men vi får se. Vi får se. Får försöka hålla motivationen uppe. Jag har kommit 8 kilometer. Så jag ska springa 22 kilometer. Så jag har lite bit kvar. Men jag har kommit distansen jag ska ta den här. Jag har aldrig testat dem innan. Men jag måste värna kroppen innan maran. Och det är ungefär 2 veckor kvar nu. Lite mer. Jag tror det är 17 dagar kvar. Jag ska försöka ta några serumstankar. Jag kommer ta
Helvete att den var. Okej. Inte jättegod men jag ser man får mer energi. Jag känns ganska segt i den här perioden nu för jag var sjukt taggad, motiverad efter halvmaran. När jag sprang den det kändes kul. Och jag var så jävla taggad på att springa maran. Så direkt när jag satt ett ganska tufft schema bara efter liksom andra passet så fick jag känningar i hälsenan. Och ganska ordentliga känningar. Så det kändes segt. Jag har känt mig sjukt omotiverad sen skadan egentligen. Jag har försökt komma tillbaka men sen så har jag känt i hälsenan hela tiden. Så jag har aldrig riktigt kommit igång på den här perioden. Och självklart det är ganska segt mentalt. Men nu känns det nice. Det var kul att springa och känna mig stark. Så det är bara att köra på nu sista. Idag är det exakt 2 veckor kvar tills maraton. Men idag ska jag ladda upp på ett annat sätt. Jag och Melina känner några som är med och arrangerar Ultimate OCR i Åkersberga. Så vi bestämde oss för att hjälpa till som funktionärer under förmiddagen. Sedan ställa upp i den sista tävlingsgruppen. OCR står för Obstacle Course Racing. Och just detta lopp är 9 kilometer med över 40 olika hinder. För mig var det skönt att få ett kort break från maratonuppladdningen och fokusera på någonting annat under en kort period. Men det absolut viktigaste för mig var att min hälsena kändes bra genom hela racet. Vilket självklart kändes väldigt skönt, men det gav mig också mycket självförtroende. Och att det här målet som jag satt faktiskt kan gå vägen. Har du någon måltid med maraton? Jag sprang halvmaran på 1 timme och 27 minuter. Så långsiktigt så skulle jag vilja komma under 3 timmar. Men nu får vi se. Jag har haft lite skador fram och tillbaka. Så jag har bara haft ungefär 5 veckor på mig att förbereda mig. Så vi kommer i mål. Okej, men hur var det att värma upp med Ultimate OCR då? Det är kul. Jag har aldrig tävlat i OCR tidigare. Eller Toughbike eller någonting åt det här hållet. Så det var kul att testa någonting nytt. Och väldigt bra bana. Och bra arrangerat. Så väldigt kul. Klippte du något band? Nej, det gjorde jag inte. Det är första gången du kör och du tog alla hinder utan några som helst problem. Det stämmer. Då kanske det finns chans för dig på maraton. Förhoppningsvis, vi får se. Det är bra. Tack för intervjun. Lycka till på maraton. Nu är det maratonveckan. Så jag har bara 3 dagar kvar inför jag ska springa maraton. Och jag har gjort mitt sista träningspass nu. Jag sprang 5 kilometer igår. Bara väldigt lätt och hela den här veckan har varit väldigt lätt nu. För att ladda upp inför då lördag. Då ska jag springa 42 kilometer. Det känns kul, jag känner mig taggad. Det kommer bli intressant att se om hälsenan kommer hålla hela vägen. Och hur kroppen kommer kännas. För uppladdningen har inte riktigt varit som jag har velat. Mitt längsta pass har varit 24 kilometer nu inför maraton. Och det är ganska långt kvar som man ska springa. Men jag ser verkligen fram emot det ändå. Jag känner mig taggad. Jag tror det kommer bli sjukt kul. Och väldigt tufft. Och även skönt att ha det här målet överstökat. Så vi får se. Vi får se hur det går på lördag. Ändå taggad. We'll see. Jag är på jag ska hämta ut mina nummerlappar nu inför maratonet. Jag ska också klippa mig. Så nu är det bara jag klarar sista bitarna nu inför loppet. Oh my, mommy, hey, you made a permanent home in my head. You moving like a goddess, come my way, my way, my way. Your hips on the move, on
only a real one can do what you do. I caught a body, but you was the shooter. Damn. Shot me down one time. Now you wanna hug me. Jag har precis fått ut min nummerlapp. Jag fick en goodiebag också på köpet. Och sen nu är det bara hem och ladda igen imorgon. Så som sagt, 2 dagar kvar. Sen kör vi. God morgon. Det är maratondag. Äntligen. Klockan är ungefär 9. Och jag ska käka frukost om en liten stund. Och försöka ladda upp inför maraton. Och det känns nice, det känns kul, jag känner mig taggad. Men samtidigt känns det som... Jag vet inte riktigt hur kroppen kommer kännas under tiden som vi kommer springa. Det är ganska långt och jag har inte tränat så långa distanser som jag hade behövt. Men det kommer bli kul. Nu är det bara ett par timmar kvar. Känns bra. Det är 25 minuter kvar typ. Det känns okej, men vi får se. Det kommer bli bra. We are back where we should be at the starting line outside Stockholm Stadium on the 4th of June, and we are thrilled to open the streets of Stockholm exclusively for you. Let us now create unforgettable memories together. Take the moment to realize that it only now exists. And you are right here, right now, and this is your marathon. Good luck, everyone! Now it's time to focus. Time to enjoy. Alldeles strax startar vi den sista nedräkningen. Kajsa Bergqvist ska skjuta startskottet. 30 sekunder till start. I halsen över att få se att Stockholm Marathon och Adidas Stockholm Marathon här kommer med full kraft 2022. Det kändes knappt möjligt för ett par år sedan, men nu är vi här och det är bara att önska er lycka till. Ta det försiktigt här i början, det är ganska tajt i starten, så kan vi då veckla ut på Lidingövägen där det finns gott om plats att springa i bägge körriktningarna också. Så stort lycka till med alla löpare. Nu är vi igång. Bara 42 kilometer kvar. Kommer 24 kilometer. Mina baksidor börjar klampa nu. Jag behöver hitta växla ganska snart. Men det börjar klampa redan nu. Så jag tänkte jag måste springa med typ helt raka ben. Annars kommer klampen.
har kommit ungefär 34 kilometer. Så 8 kilometer kvar och det känns som jag knappt kan ta ett steg till. Det är fruktansvärt tungt nu. Det var en lång uppförsbacke idag för mig. Jag gick ut på tok för hårt. Alldeles hårt. Fan vad jag får sopa för det nu. Fy fan vad tungt det är. Jag har aldrig känt det där. Jag är så här död. Även att det är så lite tid kvar. Förhoppningsvis. Det var 8 kilometer kvar. Det är ju svårt. Fy fan vad tufft det är. I've been losing sleep, what to do? Could somebody come and take me away? I've been in the deep without you, and I got it in my head night and day. But we are one step closer. We're all in this together. Put your hand in mine. Jag får ofta frågan varför jag springer. Varför utsätter dig själv för något sånt här? Är det inte tråkigt? Varför pusha dig själv till ditt absoluta max? Även jag brukade ställa exakt samma frågor till mig själv. Men under mitt maraton så började jag förstå vad hela den här resan faktiskt handlar om. När du springer är det endast du mot dig själv. Inga andra tävlande spelar någon roll. Det är endast din kropp och din inställning, steg för steg. Din kropp kan säga åt dig att sluta, men du fortsätter. Genom hängivenhet och hårt arbete kan du göra precis vad som helst. Med hjälp av löpningen har jag lärt mig att vi är kapabla till så mycket mer än vad vi tror. Och det är vi själva som sätter våra begränsningar. Där har vi det. Målet som jag har jobbat mot de senaste 40 dagarna. Okej, summering från dagen. Det var fruktansvärt tufft idag, helt ärligt. Jag kändes helt okej, men jag kände ganska tidigt att jag liksom redan vid första milen kändes som att jag gick ut för hårt. Och när jag kom till 25 kilometer, då sa verkligen kroppen ifrån totalt. Jag började få kramper i benen redan då. Jag kände mig helt slut i kroppen. Så sista biten var egentligen bara att försöka komma i mål. Så det var fruktansvärt tufft. Och det var tufft mentalt. Men samtidigt så känns det ändå ganska kul när det är så pass mycket folk som är här. Liksom, mycket folk som är och hejar generellt. Det är 14 000 som springer maraton, vilket är helt galet. Så att även fast man känner liksom sig helt död, så är det så många som känner exakt likadant. Och jag tycker det är ganska nice, det ger ganska mycket motivation. Så även fast det är tufft och kommer ont i benen länge, så är det en väldigt nice sak att göra. Så jag kan verkligen rekommendera alla att göra den här resan.
Men kanske lite mer förberedelse än 40 dagar. Jag får se. När ska du köra maraton? Nästa år. Nästa år? Okej, nästa år. Då kör vi tillsammans. Och då ska jag köra sub 3 timmar. Det är mitt mål.